Och så tar vi en sista del om fastighetsägarens skyldigheter här och då pratar vi bygglov. Ett också väldigt centralt begrepp som jag inte går in jättemycket på, men ni ska kunna det utifrån på det sättet som jag definierar det här. En fastighetsägare får inte hur som helst bebygga sin fastighet. Fastighetsägaren måste söka bygglov. Jag tror vi känner till det här lite grann. Det gör vi hos kommunen, söker vi bygglov faktiskt. Och jag kan alltså inte hur som helst bestämma vad jag ska göra med min fastighet, trots att jag äger den. Får inte bygga vad jag vill på min fastighet, utan för vissa saker måste jag ha bygglov. För vissa saker behöver jag inte bygglov. Det kommer jag också ta alldeles strax här. Bygglov behövs för ny, till och ombyggnad samt för rivning. Så nybyggnad, att jag vill bygga en ny byggnad på fastigheten, ett nytt garage kanske till exempel, ja, då behöver jag bygglov för det. Tillbyggnad, jag vill bygga ut mitt hus, då behöver jag också bygglov. Ombyggnad, inte all ombyggnad behöver jag bygglov för. Om jag ska tapetsera om inne i mitt hus så behöver jag inte bygglov för det. Men om jag ska ändra fasaden till exempel, jag har tegelhus idag. Om jag vill ha träfasad så behöver jag bygglov för det. Om jag vill måla om huset i chockrosa så behöver jag bygglov för det. Vill jag byta taktyp så kan jag också behöva bygglov för det och så vidare. Så det finns mycket sådana inskränkningar. Och det kan man ju diskutera mycket fram och tillbaka vad det beror på. För det är ganska långtgående liksom intrång i min personliga integritet, att jag får inte bestämma hur mitt hus ska se ut, hur min fastighet ska vara. Men man kan ju också tänka att kommunen kan ha ett intresse av att ett visst område ser ut på ett visst sätt. Finns det liksom bara röda trästugor med vita knutar i ett helt bostadsområde, så kanske man är mån om att det förblir så, att det inte mitt i detta dyker upp ett stort tegelhus liksom, som bryter väldigt mycket mot den fina bilden i övrigt. Alltså så, om man nu tycker att trähuset är inte så. Men ni förstår nog vad jag menar, att det kan finnas en plan inom kommunen för hur man vill ha områdena. Och därför kan man behöva då ansöka om bygglov när man ska förändra sin egen fastighet på ett sätt som strider mot då den här planen. Rivning behöver vi också bygglov för, om vi ska riva någonting på fastigheten. Då har vi undantag från det här, så kallade friggebodar. Det är en byggnad som man uppför för stadigvarande bruk på sin fastighet som motsvarar högst 15 kvadratmeter och inte används för bostadsändamål, det vill säga att man ska inte bo i den. Det kan vara, jag har liksom trädgårdsredskap och så i en liten så här friggebod här. Då kan jag få bygga den utan bygglov. Och det är också så här att från och med 2014 så gjorde man en förändring där man fick bygga så kallade komplementbostadshus. Där man faktiskt får bygga saker som man får bo i på fastigheten. Om storleken är högst 25 kvadrat. Och då får det användas som bostad faktiskt. Men det här är nytt då sedan 2014. Nu är det 2017, så att det har ju gått lite tid. Men jag tycker fortfarande att förhållande till mycket annat i jordabalkens reglering och i plan- och bygglagsreglering och så vidare, så är 2014 ganska sent. Även om själva plan- och bygglag faktiskt är från 2010, så den är ganska ny, men det har ju funnits motsvarande lagar tidigare. Bygglag då, det regleras utav plan- och bygglag. Men som sagt, då, det har vi ju haft långt tidigare än 2010 också, olika regleringar för vad man får och inte får göra på sin fastighet. Det var det som var bygglov, nu ska vi se. Ja, just det. Ansökan lämnas till byggnadsnämnden i kommunen. Jag har varit inne på att det är kommunen, men jag har inte sagt att det är byggnadsnämnden som får ta beslut. Och det var alldeles just nu. Om det är så att det här blir sista delen i fastighetsrättslektionen så, och ni har tagit er igenom alla dem, så är det helt fantastiskt. Det var en omfattande lektion. Och jag hoppas att den på något sätt täcker de delar som är mest relevanta för er. Bra jobbat, hörni.